Hej och välkommen ska ni vara till den absoluta avgrunden av YouTube. Jag hälsar er varmt välkomna till min TikTok-comeback. Jag har inte gjort TikTok-videos på väldigt lång tid. Men idag så har jag samlat de allra bästa TikToksen jag kunde hitta. Och de sämsta. Och så tänkte jag att vi ska kolla på dem tillsammans. Egentligen så har jag faktiskt inte samlat på dem. Utan jag kommer kolla på TikTok och så kommer jag bara visa er de bästa. Så ni får bara se det bra. Och jag behöver gräva mig igenom resten av skiten. Men det blir kul för er. Glöm inte heller att trycka på tumme upp på den här videon om du tycker om den. Och prenumerera om du vill se det här trynet i framtiden. Flagga till vägen under däcket. Nej. Vad packar du till? Nej. Du har crashed. Nej, släpp det. Okej. Don't go anywhere. Vad ska han göra? I crashed. You crashed. How are you coming fast? How are you coming fast? Why you fucking coming fast? Why you fucking coming fast? Why you coming fast? Why you fucking coming fast? Why you coming fast? Why you coming fast? What is this fucking car? Why you coming fast? I just hit you, hit me, and I just hit the car with my hat. You understand what I'm saying? With my hat. I have to call police and find out this. What's going on? Det här var ju en väldigt härlig interaction, måste jag säga. Amen. Sorry. Huvudet rakt ner i skinkan. Han kommer här och så slår han i den kanten. Ja, det var ju jävligt klantigt. Vad ska han göra när jävla F1-sväng där liksom? Vad fuck gör han? Why you come fast? Fuck alltså, jag stelte det. Du fucking snodde min idé. Okej, okay, jag känner till det. Åh, det där är så... jag vill verkligen se det för det här. Oh my god. No hard feelings, bro. Nej. Eller, jo, hard eller? Feelings. Fuck you, du gör inte sånt här. När någon skriver... Har du hard feelings? Shut the fuck up! Bjuder in, vänd dig mot solen. När någon skriver till dig och säger var med i min video för den här idén, då tar inte du den. Men bror, jag hade redan filmat den här videon. Som jag skrev till dig. Bro, men bro, det där är så här. Bro. Om du gör sånt här, då säger du. Det är inte det mest awkward momentet, utan det är det här. Du kan spice upp lite saker alltså. Ja. Ja, riktigt. Men det är där uppe ändå. Det är uppe in the big leagues. Nu är inte kanske Vlad någon King Kong som man vill ta hans sida liksom. Men jag tar hans sida i det här. Cancela mig. Han gör det så jävla enkelt. Vänd dig mot solen här. Sen bara bro. Och så börjar Pontus säga bro. För att han vet inte vad jag ska säga. Å ena sidan så okej, blåhåriga mannen har snott en video från dig. Men du borde också ha koll på att hela hans karriär går ut på snor videos. Så det är inte så konstigt att han gjorde det. Nej, jag ska fortsätta spela Tomb Raider. Ni får ha det så bra. Nej, jag ska fortsätta... Detsamma. Du får det jävligt gott. Ha kul. Det är riktigt skön TikTok. Don't believe me. Hi, man. Ja, varför... Trullar jag. Varför är det alltid så? Det här med grupprum. Varför får man ens, alltså så här, varför tror läraren att du kommer jobba bättre? För det är ingen som gör det. Sitter du fem boys eller girls i ett grupprum och bara degar, då är det ingen som jobbar. Alltså det är så här. Visat. Jag kan faktiskt visa. Oj. Clunius voice crack fick jag där. Den ligger på Mattias. Så att vi får ju Mattias. Det här är det som händer när man jobbar i ett grupprum. Och säger ni något annat, då ljuger du. Vad du skriver där, du ska skriva exakt lika bra som jag gjorde. Annars så är det ju... Kommer behöva gå om du ska... Ja, det är för det här. Kolla! Om du sparar så är det nice, men jävlar vad onödigt. Det sparas. Inte, alltså. Fuck, är du inne i kanton? Hej! Att läraren kommer in exakt när jag gör... Fuck, är du inne i kanton? Hej! Nej! Jag har säkert berättat den här historien massa gånger. Men Anton sitter och stänger av min jävla dator hela tiden så att ingenting sparas. Och det är en jävla gruppuppgift också. Så det är hans uppgift som han fuckar upp. Så jag blir så jävla arg på att han inte fattar det. Så jag bara dänger datorn i golvet. Och så kommer läraren in exakt då. Men det här är ett praktiskt exempel på vad som händer i ett grupprum. Förutom när man har gruppsex. Va?
Menar hon att han ska vara otrogen med... Eller... Nej. What the fuck? Varför sätter läraren upp personen på TV:n? Målar på ditt ansikte som face tattoos på lektionen. Som ingenting. Det där var ganska nice, antagligen kopierad, för det är allt i svenska TikTok. Jag ska säga faktiskt, jag ska vara ärlig, jag ska göra lite självrannsakan här. Har jag kopierat mycket från engelska här? Okej, det här är en kopia. Varför heter det mens? Skämtet är fan inte en kopia, det kommer jag fan på själv. Jag kom på det här skämtet. Varför heter det mens? Varför heter det inte kvinnors? Men jag snodde faktiskt från en kepskille, jag vet inte vad han hette. Men... Okej, jag har faktiskt inte snott så många TikToks. Bra, då kan jag roasta. You piece of shit. På tal om att sno så har vi ju kingen här som snodde från mig. PewDiePie erkänner att det var han som kopierade El Chili och inte tvärtom. Det här är någonting som jag har tänkt på. Stort grattis till din personlighet, du är omöjlig att älska. Det här är facts. Du får fan göra vad fan du vill. Så här, skit på dig, läs aktier hela dagen, käka krypto, gör vad du vill. Det är liksom inget konstigt, men det är någonting som brinner i mig när jag ser när folk lägger upp. Och det här gör fan mina vänner också, så att jag... Ni ska veta att varje gång ni gör det så börjar jag brinna inombords, för det är så jävla jobbigt. Alltså när man lägger upp röd dag på börsen idag. Det har ju gått ner en hel del här nu. Jag har ju faktiskt lagt in 440 kronor på Volvo. Käften! Och jag tror det kommer från att man försöker leka någonting som man inte är liksom. Man försöker leka någon så här aktiemäklare liksom. Jag blir tokig på detta. Och sen så lägger den upp när det är rött. Så är det alltid så här: åh jävlar, det är röd då! Och så ser man så här minus, och så står det jättemycket minus, för att han försöker visa hur mycket han egentligen har. Det är ett väldigt känsligt ämne för mig. Om man ska vara så här deep och se på det så här, inte bara den här grejen, utan så här allmänt. När ens hobby blir ens personlighet, då spelar det ingen roll vad det är för hobby. Och då menar ju inte jag att man inte får visa sin hobby. Jag tänkte köpa en Star Wars hjälm för en dag sen. Det är liksom en annan sak att ha en hobby som man älskar, eller att ha en personlighet som är byggt på din hobby. Och det spelar inte det spelar ingen roll vad det är för hobby. Alltså jag vill slå det i ansiktet ändå. Det verkar vara några kommentarer också som blev typ triggered. Och det är så här: vi slaktar inte dig för att du är så rik och framgångsrik, utan vi slaktar dig för att du har ingen personlighet förutom det. Det är det. Hello, can you hear me? Who's this? This is one of your old friends, don't remember me? Jag har alltid velat göra en sån här bra tjejröst. Här kommer mitt försök, okej? Okay? Hej. Men. What? Vad hände? Övat på detta varje gång min kille gör sig klar för vår date night. Varför övar du på det just när ni ska på date night? Jag har aldrig fattat det. Jag har sett så många personer vara så jävla bestämda om vad det är man ska fråga om. De vill att man ska fråga om nummer, för det känns bättre på något jävla vänster. Det är ju samma jävla skit med en annan logga. Det är legit det. Vad är ditt nummer? Låt oss känna varandra. Låt oss lära känna varandra. Okej, där lägger jag ju ändå till någonting, så det är ju, fattar man ju. Men det kan, man kan väl lära känna varandra på Snapchat också, eller? Jag tycker bara Snapchat är så jävla enkelt, för att då bara, du klickar på personen om du vill göra skriva, och du dubbelklickar om du skickar en bild. Det är så jävla gött. Jag glöm. Alltså grejen är så här: gjorde du det för ett år sedan, då är du kung. Gör du det nu, då är du också kung. Fast inte lika kung. Du känner inte att det är fel mot den som verkligen vill och behöver ha kontakt med oss? Jo, men fan, jag glömmer igen. Sa de något mer sen? Nej. Jag glöm. Polisen sade man. Alltså grejen är så här. Polisen har ju rätt här. Du känner inte att det är fel mot dem som verkligen vill och behöver ta kontakt med oss. Så här, som att man tar polisens tid.
Men om man vill och behöver ha kontakt med polisen så skriver man inte till deras insta DM. Så det märker jag ingen sens. Nu är du re-polisen. Big ups till dig. Är det en like för Ruvan? God morgon. God morgon. Kul att se dig. Samma. Du. Ja. Glöm inte en sak. Glöm. Jag är så jäkla grym. Du är grym. Helt unik. Du är fucking grym. Det finns bara en som du. Och det får du aldrig glömma. Ja. Du får inte glömma det här idag. Skulle det vara ett hjärta, menar du? Eller? Kenta, är det hans... Åh, hela hans konto går ut på det här. Varför har han så dålig cam där? Men han har jättebra cam här. Imorgon är det lördag. All kärlek till er alla. Okej, det här är ju en kinkan. Jag ska inte roasta han. Okej, shoutout till dig. Du shoutout till dig. Men fan, vad händer med pixlarna? Varför är de så få? Okej, det här blir en challenge för mig. Oh my god. Jag satt lite taggad på att se. Vad är det han menar? Vad menar han? Oh my god. Du får en like bara för att du är så smart och snygg. Okej, nu är det någon guru här som är jävligt bra på att ragga, känner jag. Alfred lyckades få så många brudar. Om man ser på honom att det är minst 10 om dagen. Okej, bam. Handlar på Ica eller Coop? Ica, haha. Okej, bra, då vet jag vilken av dem jag bara håller borta mig ifrån. Okej, väldigt bra tips. Hur vill du ha dina ägg imorgon? Kokta, stekta eller befruktade? Oj. Du har mycket att lära om hur man tar första stegen med en tjej. Käften, jag är kvinnotämjare nummer 1. Svensk mästare, bre. Är du ett brandlarm för du är jävligt ögon och dryg? Pratar du som Mumin? Ja. Det enda som jag kan komma mellan dig och mig är en kondom. Riktigt bra. Alfred, 10 av 10 må jag säga. Fortsätt så. Jag höll på att ta livet av mig, men det kan jag ju göra någon annan gång. Ringer jag och stör? Varför är det så vanligt att chefer är så oförstående? Det känns som att många, alltså jag har inte haft någon chef, men många av mina vänner berättar ju så här om att deras chef liksom så här: okej, jag sa till min chef att jag hade feber, 500 megabit och rabies, och de ringde in mig på morgonen ändå eller något sånt där. Sen så hör jag också att det är ofta att chefen är så dryg också. Att så här, de ringer in så här snällt, men kommer man inte, då är det så här att de är lite dryga och att de, jag vet inte. Kan vara någonting att de försöker så här, de är så pragmatiska så de liksom bortser från att du är dödssjuk. För de behöver ha det här gjort liksom, eller? Så det här är bara något som jag har tänkt på, från saker jag har hört från vänner. Jag har ingen chef, utan jag är arbetslös. Sån här videos är så kul, men också samtidigt så är de så hemska. Du får jättegärna sätta dig ner så ska vi prata om det här. För det här är inte okej. Nej, det förstår jag, men jag har inte tänkt. Vad har du inte tänkt? Sätta dig ner. Om du sätter dig ner så kan vi prata om det. Det är så här, vi arbetar mot sexuella. Jag är på väg till min kompis egentligen, i Östersund. Du förstår att vi har alla chattloggar. Du förstår att du har chattat med oss. I sexuellt syfte. Ja. Med en mamma som bjuder till. 7-årig. Just det, att det är tabu. Som man inte gör i verkligheten. Så du skulle komma hit och berätta för henne då att du inte gör det i verkligheten? Utan jag har du bara... aldrig gjort det där i verkligheten. Nej, men vad skulle du berätta för henne här då? Va? Du har drömt om vad skulle du göra här? Du pratar svenska, va? Du pratar svenska. Jag har inte haft en tjej på jättelänge. Jaha, och därför vill du ha en 7-åring då? Nej. Nej, han heter Patrik. Eller han kanske inte heter Patrik, han kanske sa Patrik Sjöberg bara för att hålla på. Det kanske är höjdoppan. Han är så jävla nice när han snackar med de här. För att han är så jävla rapp. Det kommer direkt, kommer det tillbaka en comeback. När de försöker liksom komma undan och så bara direkt sätter han dem i ett hörn igen. Riktigt jävla bra alltså. Ja, men du har ju chattat om det. Ja, men för att få träffa henne, om hon har ett barn och det och vill träffa mig... Jag kan ju inte träffa dig för att du har... Du har ju uttryckt att du vill leka familjelekar. Ja, men
Jag vet ju vad vi har skrivit. Men berätta då vad du har skrivit istället, så slipper jag läsa upp det högt. Jag har ju varit med på fantasierna för att få träffa dig. Fantasierna? Tror du att det håller att du säger det? Du har ju fokuserat på sjuåringen. Att du har liksom fantiserat om detta. Vi skulle köpa sällskapsspel för att vi skulle bilda familj. Och för att vi skulle... Jag vill ha ett förhållande med någon. Med någon som bjuder ut. Du ska absolut inte vara nära barn. Jag hade nog verkligen sagt åt den här mamman då, om hon hade funnits på riktigt, att vad jag tycker om det. Alltså det är legit helt jävla sjukt. Ska du bara sitta och spela hela tiden? Ja, alltså jag vill ju egentligen inte vara med dig. Det var ju därför jag bad dig inte komma. Sigma, lowkey. Ska jag åka hem? Ja, gärna. Nej, men... Nästa station. Okej, nu räcker det för idag. Glöm inte att lämna en tumme upp om du tyckte om den här videon. Och sen kan du prenumerera om du vill se mer. Hey.